ni än har bott här. Att idag är jag mer av en person med utländsk härkomst, eller liksom jag är en utländsk bakgrund som befinner mig på svensk mark. Och jag tycker inte att ordet invandrare beskriver vem jag är, då skulle jag hellre vilja säga att jag är en afrikan. Alltså, förstår du? Så jag hade gärna velat ha det ordet, men det har förstörts. Det är det jag menar. I think maybe I'm going to summer as well, just for a few months. I have to set some things, it's not on the vacation. Läget? Bra. Hej. Diana? Magnus! Bakom dig? Den andra Magnus. Bakom dig? Bakom mig. Kom Magnus. Ska vi välkomna våra gäster? Ja. Vi är så himla glada. Jag tar det på svenska först, sen kommer jag ta det på engelska, så tar jag det på Luganda. Ja. Vi är jätteglada att se att det är så många som har kommit idag. Vi firar Max 1-årsdag och det är efterskott, men det gör ingenting. Vi är jätteglada att det är så många som har kommit. Vi är överlyckliga helt enkelt. Det är en stor dag för oss, verkligen. Det är också vårt första år som föräldrar, så att ni får gratulera oss också, ni får inte glömma. So that is my cousin. Okay, Dennis. hi. My name is. Nice to meet you. This is my mom. Eller min mor bor i London nu. Men jag har mina 2 syskon som bor här. Vi kom ju 3 barn och med min mamma. Hon städade typ hela tiden när vi kom till Sverige. Så kände hon att nej, det här går inte. Så hon flyttade till London och fick ett jättebra jobb. Så hon stormtrivs och har verkligen fått ett helt annat liv. Så hon förstår liksom inte varför vi är kvar här. Hon undrar, varför är du kvar i Sverige? Du skulle kunna komma så mycket längre med ditt liv än att sitta där och jobba med dem och hålla på att förändra samhället och rasism och diskriminering. Kom hit istället. Mami kan hon få, mamma är på några jajja. Bye. Maureen. Men varför flyttar svenskarna därifrån? Ja, du menar de borde stanna kvar då? Ja, men då stannar då har vi den där integrationen de snackar om. Ja. Om det området får, ja just det, var där, okej. Jo, men det är inte... Gustavsson och Pettersson bara... Men det är resurserna som försvinner. För att om du bor på ett ställe, det finns inget fritidsgård till barnen, det finns ingenting. Allting är bara nedlagt. Dåliga dagisar, dålig... BVC och allt de här vårdcentralerna. Ni får ta bort förändringar nu också, va? Ja, liksom, vet du, de har ju tagit bort alla pengar från alla föreningar. All jobb som handlar med diskriminering och allting. De har tagit bort alla pengar, gett alla pengar till DO. Nej, ingen politik här. Vi är här för att fira Max. Jo, men det där är rätt så intressant. Jag känner mig mer och mer tillfredsställd att vara i Sverige. Att det här är mitt hem. Och att jag kan ta det här utrymmet som mitt. Men det har tagit mig flera år att känna att jag tillhör det här samhället. Det är inte förrän nu, jag tror nu när jag fick barn. Efter att jag har fått barn tror jag som jag... När jag blev gravid som jag känner att ja, men det här är någonting som är mitt också. För att jag har ju Max och han är faktiskt svensk. Hans pappa är svensk. Så här är det att jag letar efter en kille som heter Alberto Valencia och som har flyttat från Sverige till Chile, så jag försöker hitta hans släktingar istället. Hans pappa har jag hittat men inte kunnat få något nummer till och hans syskon också. Så att jag tänkte bara kolla om du har kanske en av systrarnas mamma på något sätt, om du har någon slags... Har du något personnummer på någon? Ja, precis. 83 0. Jag har i alla fall adressen till hans pappa. Albertos pappa. Jag vore tacksam om du kunde ringa mig på. Hej, jag har kommit till Älvsjös mobil. Jag kan inte svara just nu, men lämna igen namn och meddelande så hör jag av mig så fort. Det måste vara här, tror jag.
Jag heter Joanna, jag är en gammal klasskompis till Elsie Handy. Det är hennes butik. Och just det, Handy hette hon förut. Är hon inne idag? Nej, hon har fått en bebis och hon är inte här. Jag har redan. Ja, hon skulle föda om 2 veckor eller något. För 1,5 vecka sedan. Lite kantig kanske. Är det du som är Elsies kompanjon förresten? Ja, precis. Vi öppnade för ett halvår sedan lite drygt. Okej. Du var redan gravid när du öppnade butiken? Eller ja, hon visste inte riktigt om det. Jaha. Så att, efter någon vecka vi hade öppnat så det var väl inte direkt planerat kanske. Okej. Första dagen jag träffade henne på optikerutbildningen så trodde jag att hon var grek. Och jag slog mig ner bredvid henne och hon tyckte att jag var jättekonstig. Hon bara pratade. Hon bara, vem är hon? Vad trevlig hon är. Jag undrar varför hon är så trevlig. Hon hade inte så jättemånga svenska kompisar då, tror jag. Jaha. Välkomna. Ja, nu när du visar tänkte jag, gud, och där är du. De där glasögonen kommer jag ihåg. De var inte roliga på den tiden. Idag finns det jättefina. Alberto kommer jag ihåg. Han tyckte om mig, kommer jag. Vi sällskapade alltid. Han var kär i mig. Han var jättebråkig. Men han kände sig malplacerad, tror jag också. Jag ihåg det fanns en leksaksaffär i Kisa centrum som hette Leko Hobby. Ja. Och Alberto ville ge mig en present så han gick och snodde en studsboll och gav den till mig. Och ja. Ja. Jag tänkte så här, nej, det här känns fel. Man får inte stjäla någonting. Och så här, den vill jag inte ha. Du får gärna ge mig presenter men inte något som du har stulit. Så han fick tillbaka den. Victoria kommer ihåg, hon hade så fint hår, tyckte jag. Ena dagen var det kort, andra dagen var det långt. Då förklarade hon det att, jo, vi mörka har egentligen långt hår, men när vi flätar upp det så är det inte så mycket. Det var lite kul. Hon drack alltid. Coca-Cola kommer jag ihåg. Alltid. Ja, hon hade alltid de här 5 med sig och så gick vi till idrottshallen. Vi fick ju höra från våra föräldrar att få inte dricka sånt där under vardagarna. Och det var det enda hon drack. Och jag tror hon drack... Ja, varje dag drack hon någon Coca-Cola i alla fall framför mig. Jag är ju uppvuxen i Libanon. Men mina föräldrar kommer från Syrien. Mina föräldrar bodde i Libanon innan jag föddes. Men av kriget så åkte vi direkt dit för att mamma skulle förlösa mig i Syrien. Så åkte vi tillbaka hem igen. Vissa grejer hänger ju kvar. Jag tänker på det här ibland när man åker så här så är vi rädda för polisen. Typ, varför ska man vara rädd för polisen? Jag pratade med mamma häromdagen om det. Mamma, varför ska man vara rädd för polisen? Sa mamma, jag vet inte, men man har alltid varit det. För att de var inte så vänliga i våra länder. Det är ju så det är. Jag har nog tyckt att jag känner mig mer syrian kanske än svensk. Det har varit lite olika beroende på vilken ålder man var. I tonåren då var jag väldigt svensk. Jag kanske ville vara det också. Inte att jag kände det utan ville vara svensk. Tyckte inte om våra seder och bruk och hur egentligen tjejer uppfostras annorlunda än killarna i vårt land. Det är nästan lite för muslimskt att tjejer får inte göra men killar får göra allt. Och det gillade jag inte. Men mamma har nog inte fostrat sig så, men alla andra omkring säger att det ska vara så. Det tycker jag inte, för att nu uppfostras vi också till att vara kristna och då ska det vara jämlikhet. Tjejer ska alltid veta hur de ska sitta, hur de ska stå, vad de ska säga. Vi tjejer ska alltid hjälpa våra föräldrar med köket, med hemmet och städningen. Men min bror, han tog inte ens bort strumporna vid sängen liksom. Utan det är okej. Kille. Och det fick jag höra från honom att vadå, ni är 3-4 tjejer hemma, var ska jag göra det? Och då fick jag ett utbrott. Då sa jag, du kan tvätta dina egna kläder själv, jag tvättar mina. Och då gjorde jag det, jag tvättade alla andras kläder. Hans kläder fick vara kvar i tvättkorgen, sen fick han sköta det. Men
Fortfarande från släkten är så där, man får höra från mormor fortfarande. Och då, de är killar, de är män, de får göra som de vill. Det är tonåren som sagt som har varit jättejobbigt. Jättejobbigt. Och det var lite det här med att när vännerna började gå på fester och man fick inte själv. Och våra föräldrar var lite rädda för det här. Det är ändå främmande för dem. De är inte uppväxta med det. Det kommer alltid vara främmande. Jag fick till exempel åka på en Frankrike-resa, klassresa. Och det får mamma få. Hon får höra det fortfarande. Du lät mig inte åka på den där resan. Hej mamma! Ja, och sen har jag en gammal fin matta med hög lugg. Ja, det är också samma sak. Ylle. De är samma sak. Det är 125. Ja. Fint, tack. Hej. Elsie har inte haft någonting bekymmer. Inte som tonåring, inte en enda gång. En gång jag kom hem, jag vet inte, kanske hon har gjort någonting som, ingenting som barn gör. Hon väntade på mig, hon var så ledsen. Och, mamma, jag gjorde så, jag sagt så där. Så, och vad? Jag är mycket stolt. Så vad mamma, du är stolt att du gjorde? Nej, jag är inte stolt att du gjorde. Men jag är stolt att du kände att den är fel. Jag kan inte vara rädd. Den som gjorde, och det var fel. Och du kände den, du gör inte om den. Du kan komma till mig och säga, jag är stolt, jättestolt. Till Snö. Jag är stolt över henne. Jag är jättestolt över henne. Jag ville gå i humanistisk i gymnasiet. Värsta kalibaliken hemma. Inte ska min dotter gå humanistiskt, det är för latmaskar. Va? Men jag vill lära mig språk. Ja, det kan du göra på natur också. Jag tror också att den syriska kulturen är så att man är inte någonting om man inte är läkare, ingenjör eller advokat kommer i tredje hand. Eller jurist. Så att det måste vara de tre. Helst läkare. Så jag gick natur. Jag gjorde som mamma ville och jag tackar henne för det. Jag vill ha till dem bättre framtid än att de... Varför ville du inte att jag skulle bli sömmerska till exempel? Men nej, det är jobbigt. På vilket sätt är det jobbigt? Jobbigt till exempel, man har inte hela dagen, man sitter och jobbar. Och, jag vet inte, cykläder, man har din utbildning, ger dig mera pengar. Du kan röra dig, inte jobbigt. Den här, ibland jag har inte lust, inte alltid jag tycker om det. Ibland jag blir trött. Men det gäller alla yrken. Tror du alltså, när jag har gjort massa undersökningar på en hel vecka så här, då blir jag så här till slut så bara orkar inte jag med en ny undersökning. Även om jag tycker om det. Bara på jobbet till exempel, när jag har jobbat i Kista så behärskade jag ju som sagt flera språk och då underlättar det ju kundkontakten där. Alla ville ju komma och träffa mig för att jag kunde behärska deras språk. Jag tror jag lärde mig göra synundersökningar på persiska och det är ett helt annat språk. Man lär sig att lyssna och som sagt bara göra undersökningar och sen förklara saker och ting. Så har jag bett dem att ta med sig någon tolk eller något. Hon ska prata arabiska med oss, tänkte vi. Det blir nog lite som våra föräldrar att ute så pratar vi svenska. Men hemma så ska vi prata arabiska så att hon får bägge språken. Buenas tardes. Hello, do you speak Swedish? Hallå? Hej, pratar du svenska? Så hon första numret eller? Ja, Un documentario para reunir toda esta gente. No, nosotros no damos información de la identidad de las personas, donde viven, no. No. Men du, det var ju en kille i min vanliga klass som var chilenare. Man kanske skulle kontakta honom. Hallå, är det Pablo Cepeda? Stämmer bra. Hej, Johanna Kurs heter jag. Vi gick i samma klass i Arvinge. Jaha.
Kommer du ihåg mig? Förlåt, vad sa du att det hette? Johanna? Joanna Korosh. Vi gick i Arvingeskolan tillsammans. Och Ja! Tjena! Tjena! Vad bra, vänta, jag sitter precis i en inspelning. Okej, ska jag ringa senare? Nej, vänta. Jag tänkte att du skulle få tag på hans släktingar här i Sverige och liksom gå igenom dem. För att jag menar, få tag på någon i Chile via folkbokföring och så är jättesvårt. Men här i Sverige, det är just det att de verkar så hemliga, hela den här familjen. Alla har hemliga nummer och sådär. Så värsta huliganerna. Ja, det är någonting politiskt. Maffiga också. Ja, politiskt, men inte efter så här många år. Nej, det var det jag Han tänkte. Han är död, gubben nu. Jo, jag vet. Jag tänkte det också, men... Ja, då är det väl bara med års kvar då. Camilla. Varför är jag så rädd för honom, den jävla polska tönten? Men det är bara för att det finns... Så scrollar jag lite. Frideborg och Nisanti. Ja, hej. Jag söker min årskurs. Det är jag. Hej. Tjena. Det var länge sedan. Det var ett tag sedan. Hur är läget? Det är bra, slå dig ner. Jag kommer ihåg att jag lärde mig svenska ganska fort. Och sen så ville jag inte vara polsk. Du var ju den enda som var polsk i den här klassen. Och att det var så här jobbigt för jag var tvungen att förklara någonting för dig på polska. Vi tittade på någon film eller någonting och så förstod inte du, så jag var tvungen att översätta. Och jag kommer ihåg att jag tyckte det var så här jobbigt att behöva översätta för dig. Så jag hade så väldigt liksom dubbelt förhållande till dig överhuvudtaget. Och det var väl att du var polsk och jag inte ville vara polsk. Jaha, och att du bröt lite mer på polska. Det var så här, vet du, det var den här, det blev så tydligt att liksom båda var från du samma ville inte ställe. bli ihopblandad med mig. Nej. Precis. Fram tills jag var 16, 17 så var det inte helt, jag hade inte en helt liksom, problematisk relation till det. Jag ville mer vara svensk än polsk. Jag umgicks ju inte heller med polacker. Polackerna hängde ju väldigt mycket med varandra också. Och jag gillade inte riktigt polska kyrkan. Nej, precis. Och alla de här franska skolan, polackerna. Och det var mycket så här, vi är lite bättre än alla andra. Så vi är lite bättre än svenskarna, men vi är också lite bättre än invandrarna. Det var någon sån uppfattning jag hade om det i alla fall. Det var nog inte förrän jag liksom åkte till Spanien som jag riktigt fattade att jag var ganska polsk. För det var någonting så här som jag upptäckte att shit, men så här är det ju. Eller så här, det är så trevligt att bara kunna, jag vet inte, prata med vem som helst, när som helst, när du liksom står och väntar på bussen. Eller, alltså att det är socialt, att folk får mycket mer socialt liksom, duktiga och kontaktsökande. Liksom. Och jag var i Spanien en hel sommar när jag var mellan det att jag var 15 och det att jag var 16. Och kommer ihåg att jag tyckte om det otroligt mycket. Att det var som en så här pusselbit som hade fallit på plats. Att just det är så här jag liksom vill att det ska vara. Och det kommer nog egentligen från det polska. Efra, när kommer du vara hemma? Okej, ja men då så. Då kommer vi dit då typ. Ja, har du sagt till Alex? 7:30, okej. Ja men det är bättre. Ja, bra. Tja. Vad fan. Ja men jag får väl gå och köpa mat. Vill ni äta köttbullar med makaroner så kan ni göra det. Nej nästan. Nej jag har inga köttbullar. Ingenting. Du bjuder på middag har ingenting. Vad har du fått det för? Du har ju sagt att det var middag för fan. Nej det har jag faktiskt inte. Jo det har du fan visst. Det här är kaos. Det här är helt kaos. Det är klart inte jag har mat. Jag äter aldrig hemma. Men jag har slutat ingen pizzeria här och vi går bara och beställer en pizza och tar med oss det här. Du får bjuda mig. Ja. Det är lugnt. Beställ.
hur man lyckas så här, bära sitt invandrarskap eller sitt invandrararv beror till väldigt stor del på hur ens egna föräldrar blev mottagna. Och när det gäller latinomänniskor så finns det ju ingen tvekan om att när din och min farsa kom hit så var det inte så att man bröt ner dem direkt. Eller hur? Det var ju så här, de var ju typ exotiska, kunde göra precis vad de ville, de kunde typ spela Allan. Eller hur? Och det gick hem. Nej, visst. Och en sån självsäkerhet. Det avspeglas ju sen i barnen också, naturligtvis. Absolut. Det var nog svårare för de som kom efter. För mina föräldrar var ju det så här, alltså pappa föreläste på universitetet så var han tvungen att jobba som hemspråkslärare. Och ju mer man frikopplar... Hemtjänst, det var så här, det var inte bra. Liksom. Man har någon annan typ av drivkraft också. Som kanske handlar om att man, jag vet inte. I alla fall jag kommer ju ändå, alltså jag är ändå första generationens. Och var så här, jag var ju 9. Men det kändes ändå som att jag fick börja någonstans från 0. Eller så här, jag kunde inte svenska. Alltså jag var så här... Matten var jag för kungen på. Men någon sorts så här underdog liksom grej fanns det säkert med också. Att så här, bevisa att så här, även fast jag var typ ett halvår inte knappt kunde kommunicera så skulle jag knäcka de där CP:na. Vilket jag också gjorde. Så typ efter ett år så skrev jag bäst på svenska proven i min klass liksom. Så ett år i Sverige. Vi två som var bäst var jag och en snubbe som heter Shayanto Pakobibobo. Typ alla de som så här, hade svenska för och efternamn gick det ganska dåligt för. På svenska proven just. Kolan har inte jag köpt för övrigt till protokollet. Men kom hit med några kompisar. Vi skulle dricka drinkar. Om typ någon så här fackföreningssnubbe från Colombia ser det där så kommer de förskjuta mig för evigt. Coca-Cola har ju varit en massa rättstvister i Colombia. De påstås ha lejt paramilitärer för att mörda fackföreningsledare. Så det är inte så jättepopulärt. Jag gör det ju inte heller i sig för att det är så jävla satt och äckligt. Och ett ganska äckligt fenomen med så här läskedrycker som alla ska dricka i hela världen. Det är landfet på vintern ändå. Ska du börja skjuta eller? Så skönt när den börjar skjuta. I love it. Det är så här barndom för mig. Den där som skjuter. Nu är den på gång. När den väl kommer igång så är den helt galen. Kan jag säga väcka en 90-årig död tant. Inga problem. Det där är en sån här liten ångestklump som ligger där. Att jag har tagit 192 poäng på psykologlinjen. Den är 200. Vilket betyder att jag är typ ingenting. Alltså mest Litsa och Victoria och den här, vad heter hon? Nej, inte Heidi. Heddy, nej. Elsie. Med henne minns jag ju just att... Alltså det sättet jag tyckte att hon var lite söt, tror jag. Men också att hon var så här glad. Så sprudlande liksom, på något sätt. Och fräknig. Hon var ganska blyg. Det är typ det jag minns. Söt och blyg. Men så minns jag att hon pratade ju svenska. Eller hon liksom pratade lite svenska i alla fall. Så det var hon och jag som fick sluta eller liksom övergå till en vanlig klass först. Alberto minns jag överhuvudtaget inte. Eller nu minns jag honom.
Men innan du liksom visade korten, om jag skulle behöva berätta vilka som gick i den här klassen, så minns jag inte honom alls. Jag hade liksom inte sagt att han gick i klassen. När jag såg kortet så minns jag honom. Hallå? Ja, hej. Jag heter Johanna Korosh. Det var du som skickade ett kort. Ja, precis. Alberto sa att han hade fått något mejl av dig och sånt. Ja. Men han håller på med sina projekt. Förmodligen han har skrivit till dig då. Nej, han har inte svarat. Men han har berättat att han är ganska upptagen. Han skriver inte ens till mig. Okej. Men tror du att vi skulle kunna nå, eller att jag skulle kunna ringa honom och bara prata lite kort? Ringa honom. Jag vet inte om han har ett telefon. Ja. En mobil i alla fall. Ja, det var jättebra om vi som jag inte har. Men vad lustigt att jag inte kommer ihåg att du mobbade mig då. Däremot, vet du vad, mitt starkaste minne det var någon gång när jag var 16 och så... Du konfronterade mig med någon grej här, just det. Nej, du konfronterade. Vadå? Jag konfronterade dig med vadå? Med att jag hade snackat skit om dig. Va? Nej, det minns inte jag. Nej. Däremot kommer jag ihåg att det var någon kväll som jag var på... Du vet, vi gick ut typ samma väg från tunnelbanan. Och så sa du så här, jag träffade Stefan Ingvarsson. Eller, ja, du vet vem. Han berättade att du hade hånglat med någon och bara skrattade för att du vet ju, du var ju så jävla ful. Och jag var så här... så ont barn utan att det är helt så här... Du måste ju varit 17 eller något, för jag var 16. Kommer jag ihåg. Alltså, jag minns mer att jag hade sagt någonting då i så fall kanske till Stefan och så konfronterade du mig med det. Så varför har du sagt sånt? Jaha, och jag kopplade inte liksom först vad det handlade om. Och sen kom jag ihåg att jag sen skämdes för jag hade mycket riktigt sagt något. Typ. Jag hade liksom en bild av dig från den tiden. Men det måste varit någonting med det här hånglet och att jag var så ful. Vad hemskt.